Han sa det ju komma här om Fredrik när han äter kölse. Nej, utan han blir Fredrik kan äta kurven. Ingen kan äta kurv som han. Och nej, tuggar och lör, han flynar. Motståndet, han bynar. Och jag laddar upp med en pizza bara för att snitsa till det. Preparera bröden i en termos med vatten. Jajamän. Nu ska det ske. Come on.